Jag är på väg för att träffa en frälsningssoldat. Här ute står han. Jag ska träffa Carolina. Hon är officer i den kristna kyrkan Frälsningsarmén och utkommenderad för att i Guds armé kämpa mot samhällets orättvisor. Carolina har vikt sitt liv åt att hjälpa andra människor. Men jag kan inte låta bli att undra varför en kristen kyrka väljer att organisera sig som en armé. Där man pratar om blod, vapen och krig. Och där man låter församlingsmedlemmar som Carolina gå runt i uniform. Ett litet barn av Davids hus ska göra vinternatten ljus. Är det här helt okej? Att stå och prata om Gud när många här kanske främst behöver lite mat och värme. Det känns ju oskyldigt med gamla salmer och allt. Men jag tänker att en nödställd människa kan vara ett lättfångat byte för en missionerande frälsningssoldat. Men hur ser du på det att de som kommer hit inte bara får bröd och kaffe utan att de också får ett religiöst budskap? Det tycker jag är jättebra. Finns det inga problem med det, tycker du? Inte så länge vi är jättetydliga med att vi är Frälsningsarmén. Frälsningsarmén är en kyrka, ett samfund. Vi är en kyrka, vi tror på Gud, vi gör det här för vi har vår grund i Bibel. Och det vet man om när man kommer. Vi är jättetydliga med att vi har andakt varje dag, 10:30, så ingen ska kunna missa det. Och gillar du inte det så är det fritt att gå. Sätta upp din smörgås och komma tillbaka efter andakten om en halvtimme. Men du kan gå ut och ta en rökpaus om du vill. Och sen får du komma tillbaka. Inga problem, liksom, du väljer själv.